Var det frisk på, Gabriel? Nå får du veva da, vet du! Inte så hårt, inte så hårt! Vänta, vänta, vänta! Ah, kom här, fort här, fort här! Kom här, ah, upp här då! Åh, kom här, närmare den där! Härligt, gubben! Bra gjort där! Din fisk! Ja! Tryck på knappen, Gabriel. På spöet. Oj, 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 oj! Nu trycker på knappen på spöet. Tryck på knappen. Så ja, så kan jag få ut ett lina. Det där. Tryck på knappen.